Kapell personresenärer, till man nu anländer till kapellet och återvänder alldeles strax till Mariehamn. Landstigningen sker från däck nummer 4 som är en trappa ner ifrån informationsdäcket. Vi har alltså anlänt till kapellet och återvänder alldeles strax till Mariehamn. Landstigningen i kapellet sker från däck nummer 4, en trappa ner ifrån informationsdäcket. Dear Qatar Cash passengers, we have arrived in Qatar and will soon return to Mariehamn. Disembarkation takes place from deck number 4, that is one floor down from the information deck.